passato, ma una volta. Gotham.
Jancs, Trigort. Han har fått punktering. Ja, och så var det flexen som stod bakom han som hade fått punktering. Så det var väldigt bra att säga. Okej. Anders är det från Balli. Ja, men det låter bra det. Så bussen också. Ja, bussen är det bra va? Nej, jag är inne riktigt bra. Det där med dörren kommer jag alltid in. Jaså, också under framdörren. Man måste manuellt öppna, man måste vänta 3 sekunder. Tills man kan trycka. Ja. Resten alltid 2 gånger. Ja. Har du redan köpt den? Ja, det var så att man ska öppna. Ja,
Riddarhustorget. Thank you.
Abrahams kyrka. Sounds fun. Och hon skriver också, vore kul att veta hur pass allmänt. Det säger en ålderplan som tycker att det var rätt att skjuta fram på plötsligt.